lurat oss från början. Alla har varit rädda för oss hela tiden. Ja, jag vet. Det var inte så svårt. Jag mixtrade med era lappar så att ni skulle träffas. Sedan såg jag till att ni mötte två som låtsades att inte var rädda för er. För att på så sätt sänka ert självförtroende. Och eftersom ni är så lättlurade trodde ni att ingen var rädda för er längre. Men eftersom ni misslyckats med ert uppdrag måste jag tyvärr döda er. Tror du att du kan döda mig, Jason? Ja. Men då hade jag ju rätt från början. Va? Du, jag sa ju förut att det var Jigsaw som låg bakom allting, men det hittar ju bara på då. Men då hade jag ju rätt nu. Och då, eftersom jag hittade på det då. Men nu när jag säger att jag har rätt nu så hade jag ju rätt både då och nu. 1-0. Nej. Vänta. Det är någon som ska dö. Så är det du. Jag vet vem du är. Är det sant att du har dödat mina igelkottar? Vänta lite nu. Om alla hela tiden har varit rädda för mig, då kan ju inte jag försvagas. Och jag har gått omkring och varit så här fjollig i onödan. Men det var ju ungdomarna, de var ju rädda för oss. Ja, men fattar du inte? Jigsaw har ju anlitat 2 skådespelare som bara låtsades att de var rädda för oss. Då hade jag ju fel. Nu är det ju Scream som ligger bakom allting. Tyvärr, ni tror.